Allt fler väljer att resa med tåg i Sverige. Bland annat till följd av att fler arbetspendlar. De senaste 25 åren har persontrafiken ökat med 70%. En positiv utveckling som samtidigt ställer höga krav på järnvägen där det har blivit trångt på spåren. Ja, vi har en stor utmaning i och med att vi har en anläggning som är sliten och vi har ett behov av att underhålla den under många år framöver. Och sen finns det en stor efterfrågan av trafik. Både persontrafik och godstrafik, och allt det här ska då samsas på en järnväg som till stor del består av enkelspår och skapar många flaskhalsar. Och att möta efterfrågan är det Trafikverket som ansvarar för genom den så kallade tågplanen. Men också för de cirka 2200 banarbeten som genomförs varje år. Uppgiften är att se till att trafiken flyter med 4 000 tåg varje dag på den svenska järnvägen som till 2/3 består av enkelspår. Ett arbete som utförs av närmare 100 medarbetare runt om i landet. Man tar ett tåg i taget och lägger ut tider och så försöker man liksom anpassa dem efter varandra. Då. Det är ganska svårt eftersom det är som ett gigantiskt pussel. Om jag måste flytta på ett tåg till exempel på skärmen här för att de inte kommer fram, då påverkar det kanske tre andra längre fram som i sin tur påverkar ytterligare tre, så det blir som ett stort dominospel. Utmaningen är att få järnvägsföretagen så nöjda som möjligt. Alla kommer inte få precis som de vill, men vi gör vad vi kan för att de så många som möjligt ska få det ändå. På den svenska järnvägsmarknaden som är avreglerad är efterfrågan på plats i spåren större än vad det finns plats för. Det är ett 30-tal tågbolag som ansöker om tid och plats i järnvägsnätet. Och för att möta efterfrågan och skapa en så tålig tidtabell som möjligt planeras den i samråd med branschen. I dialog med våra kunder försöker vi hela tiden hitta lösningar. Kan man gå tidigare, kan man gå senare, kan man gå annan väg till och med. Vår målsättning är att tillsammans med kunderna hitta en tidtabell som de är nöjda med och som är tålig och har en god rättidighet. Så hur går arbetet med tidtabellen till i praktiken? I början av året bjuds tågbolag in för en inledande dialog, varefter de får ansöka om tider i spåret. Efter det här bjuder Trafikverket in till samrådsmöten. Som ett nästa steg gör Trafikverket ett utkast till tidtabellen som fastställs under den tidiga hösten. De nya tidtabellerna startar i mitten av december och gäller i ett år. Om tågbolagen och Trafikverket inte är överens om avgångstiderna gör Trafikverket en slutgiltig bedömning med hjälp av en beräkningsmodell. Vi har något som heter prioriteringskriterier och det går mycket förenklat ut på att avgöra vilket tåg som har den högsta samhällsnyttan. Om vi omsätter det till persontrafik så kan vi säga att ett snabbtåg har ett högre värde än ett långsamt gående tåg med färre resenärer. Vi måste någonstans ta ett beslut i slutändan vilket tåg ska gå före det andra. Och arbetet med att marknadsanpassa planeringen av kapaciteten fortsätter, till exempel genom ökad flexibilitet i tidtabellen och självservice från tågbolagen. Vi har ju en långsiktig plan att utveckla våra verktyg, till exempel våra IT-stöd. Vi kan jämföra lite grann med Skatteverket så att säga då, att vi gör vår egen deklaration. Vi vill också skapa den möjligheten för våra kunder. Och att utveckla samarbetet med branschen är nödvändigt. Prognoserna visar att antalet tågresenärer fortsätter att öka. Och att underhålla järnvägen, att bygga ut och bygga nytt är nödvändigt för att klara både dagens och framtidens behov. Trafikverket arbetar för en tålig tidtabell där så många som möjligt blir nöjda. Och det gäller både resenärer och tågbolag. Läs mer om arbetet med tidtabellen på trafikverket.se.